kändis. Cloudsdale här. Det betyder att det blir vinter i Ponyville. Det går asgrymt, alla ponyer! Fortsätt så! Alla löv ska av från träden! När hösten är bortstädad så blir det hallå i vintern! Såg jag precis en gäspning, Sköldis? Hur kan du vara så trött när årets bästa årstid närmar sig med stormsteg? Och det bästa av allt! Det är vår första vinter tillsammans! Kom igen, vakna! Kolla när de där ponyerna kommer med de feta snömolnen! Det kommer komma en massa snö som vi kan åka asfort på! Och där borta kan vi spela ponyhockey! Och du behöver inte ens skydd! Allt verkar gå utmärkt, eller hur? Nästan allting. Sköldis verkar lite konstig. Ja, han ser ut att röra på sig lite långsamt. Jag vet, skumt! Och han ser rätt sömnig ut. Verkligen! Precis som han alltid gör. Ja, du har säkert rätt. Lojal och stark, snäll och hjälpsam. Det är så det ska vara, och med magi så går allt bra. Det är My Little Pony. Vänskap är magi som gör mig glad. My Little Pony, vänskap är magiskt. Tack för alla minnen. Så, jag antar att hans hjärtslag kanske är ytterpytteknytt lite långsammare än vanligt. Okej, men ge honom lite vitaminer eller något då. Jag tror inte han behöver det. Vi kanske är uppe lite för sent. Kanske för många vågar sin dosager. Det är inte det heller. Men vad är det för fel på honom då? Inget. Han mår helt utmärkt. Han går bara i vinterdvala. Du hajar att han inte är en björn, eller hur? När det blir kallt och det inte finns mat tillgängligt så går många djur i dvala för att spara på energin. Det är som att de sover jättelänge under hela vintern. Sen vaknar de på våren. Kolla, till och med sköldpaddor gör det. När tiden är inne kommer sköld att ge sig av och gräva ner sig i marken. Men det är ingen fara. Han kommer tillbaka när vårsolen värmer upp marken igen. Lägg av! Sköldpadda går inte i dvala. Det är någon pony som har satt in den här bilden som ett skämt. Det är inte ett skämt. Men då måste din bok ha fel. Rainbow Dash, Sköldis måste gå i dvala. Det är viktigt för honom, precis som att sömnen är viktig för oss. Vem bryr sig? Ja, ja, tack. Kom nu, Sköldis! Men vad ska du? Få en annan åsikt från en riktig reptilexpert. Jag sa ju det, Rainbow Dash. Jag är en drake. Skärp dig! Ni är ju nästan identiska. Jag är lila. Men om inte du måste gå i dvala, varför måste han det då? Eftersom han är en sköldpadda och jag är en drake. Men det är samma familj, va? Nej! Jag tar det som ett ja. Du, om Fluttershy säger att sköldpaddor går i dvala så garanterar jag att de gör det. Vad vet du om det? Du är en drake. Ingen pony känner dig som jag, Sköldis. Allt du behöver är lite motion för att få fart på blodet. Kom igen! De här är tunga, proppfulla med snöflingor. Vi kommer ha så roligt i snön, Sköldis.
Sköldis? Sköldis! Åh! Gullig tullig Sköldis myser ner sig och gör sig gosredo och gå i dvala! Säg inte ordet! Vilket? Gullig, tullig, myser, dvala? Ta det! Jag säger bara att han var gullig! Om du tycker att dval... Alltså, det där sovordet är så gulligt, så kan väl du gå och göra det? Någonstans långt härifrån! Vad glömmer ni på då? Pinkie Pie och jag bara pratar lite med varandra. Du, Rainbow Dash, vi vet hur upprörd du är över att Sköldis ska gå i kval. Säg inte det ordet! Det var så att han började! Vi vet hur upprörd du är över det här med Sköldis, men du borde inte ta ut ilskan på dina vänner. Vem har sagt att de är ilska? Jag har inte sagt att de är ilska! Jag är inte upprörd! Och jag är verkligen inte arg! Ser jag arg ut kanske? Kom nu, Sköldis. Vi drar er ifrån. Du måste vara pigg och alert. Inte trött och sovande. Vilket är precis det du är. Men res på dig då! Du kan inte gå i dvala. Du vet, hur blir det med allt kul vi skulle göra ihop i vinter? Bygga snöponjer, ha snökrig, dricka varm must vid brasan. Vill du inte göra allt det med mig? Tänk, Rainbow Dash, tänk! Sköldis går bara i dvala för att det är kallt, eller hur? Men det är ju bättre att han är vaken i värmen än att han sover i kylan. Jag behöver bara stoppa vintern! Så, vart ska de här molnen då? De ska till klar himmel. Men det är ju klar himmel överallt. Hej, klar himmel här. Men det är ju klar himmel där också. Det är öppen himmel. Det är öppen himmel överallt. Jag är inte överallt, jag är här. Okej, okay. Det är öppen och klar himmel. Och vad är det där då? Öppen och klar himmel. Men, var tog våra fluffiga moln vägen? Fluffiga moln är där borta. Att stoppa vintern kommer ju bli lätt. När man får citroner kan man göra lemonad. Men jag fick min Sköldis, har sedan länge gjort mitt val. Ingen vinter ska nå på om ni vill. Nu är det upp till mig. Du ska vara vid min sida så jag slipper vara utan dig. Flyger högt där himlen kanske har sitt slut. Så jag slipper säga hej då till dig. Vill inte ha något slut. Jag håller himlen månfri. Så tas vi aldrig isär. Jag vill att du är varm och att det är mer vinter här. Väderponier, Pegasus, ni alla årstiderna klär. Jag vill inte sabba för er, men det måste jag tyvärr. Ingen snö är välkommen. Ska fixa värme och sol igen. Vill inte störa men bryr mig ej. Jag behöver min vän, han behöver mig. Det må vara fel men jag bryr mig inte. Inget ska få hindra mig nu. En väderlig vän saknar en vinter. Ingen pony ska få ändra min plan. Se till att solen lyser klart. Så jag krossar alla moln. Allt annat är otänkbart. Flyger högt där himlen kanske har sitt slut. Så jag slipper säga hej då till dig. Vill inte ha något slut. Jag håller himlen molnfri.
så tas vi aldrig isär. Och jag ser till att du är varm och att det inte blir vinter här. Här kommer nästa lass! Alla moln hitåt! För varje hovsteg fram så drar de oss 3 hovsteg bak. Vad ska vi göra? Cloudsdale, nu har jag det. Om jag inte kan stoppa vintern i Ponyville så får jag gå till källan. Lunchdags. Perfekt! Vinterlabbet. Vi är inne, Sköldis. Nu måste vi bara komma på ett sätt att stänga ner det. Sabotera snöflingor? Nej, jag tror vi måste tänka större än så. Vänta här. Vi skulle kunna göra oss av med de här molnen, men det är fortfarande inte stort nog. Prick. Utan vatten så kan de varken göra moln eller snö. Då blir det ingen vinter! Det är tråkigt att behöva göra det här mot väderponjerna. Men desperata stunder kräver desperata åtgärder. Hoppsan! De här satt nog lite löst. Det verkar som att vintern spolades bort. Var beredda nu, alla ponjer. Vintern är på väg hit. Åh,
det bra, Sköldis? Rainbow Dash, är du oskadd? Nej. Rainbow Dash? Vem bryr sig? Den stackaren ser så ledsen ut. Du, vad ska vi göra nu? Jag vet inte vad vi kan göra. Upp med hakan, sockerbiten. Det här är inte lik dig. Vem bryr sig? Hur kan jag säga det här utan att vara otrevlig? Du har tappat gnistan, Rainbow Dash. Jag vill inte säga det, men ja, du har blivit värsta tråkmånsen. Hörde ni inte vad jag sa? Jag sa, vem bryr sig? Jag vet inte om ni är här för att muntra upp mig, men jag klarar mig. Jag tar hand om det här. Rainbow Dash, din vinter kommer att bli djurlös. För hon kommer aldrig ta sig igenom det här om hon inte släpper ut alla känslor. Det är okej. Sköldis kommer tillbaka om några månader. Månader? Jag vill inte skiljas från honom. Okej. Såja. Snyggt jobbat, Fluttershy. Nu får vi henne att sluta. Hon borde nog vara klar snart. Det kan inte finnas så mycket kvar nu. Känns det bättre? Ja. Åh, stackars dig. Inte ut med sig Fluttershy gråta. Det är så hjärtskärande. Du också. Nej, det är lugnt. Hörrni tjejer, jag vet hur jobbigt det är att säga adjö. Jag är mest ledsen över att du inte är ledsen. Va? Jag? Men Applejack då? Applejack gråter inuti Twilight. Det är sant. Det är okej, Fluttershy. Det är okej. Tror ni att hon är klar? Eller kommer det mer? Jag vet inte. Rainbow Dash, är du okej? Jag tror det. Det känns bättre. Det gör det verkligen. Tack, tjejer. Jag vet inte vad jag skulle göra utan er. Eller honom. Sköldis, jag kommer verkligen sakna dig. Ja, vintern kom verkligen med en smäll. Det roliga började tidigt. Vintern varje år. Det är så mycket enklare. Jag tror inte Rainbow Dash skulle klara det. Att ta vintern från Cloudsdale till Ponyville på en sekund var rätt grymt gjort. Jag tänkte att ni kanske ville säga hej då till Sköldis. Han är redo för dvalan. Du sa ordet! Hon använder ordet! Och när Sköldis dvalat färdig så ska jag fixa världens bästa välkommen hemfest! Välkommen upp ur markenfest eller en du är vakenfest? Kanske en det var på tiden fest. Och jag ska sy en väldigt speciell kostym till festen. Vad det nu än blir för sort. Jag är glad att du mår bättre nu, Rainbow Dash. Ja, jag också. Så du är helt säker på att du verkligen vill gå i dvala, va?
Farväl, Sköldis. Vi ses! Hej då, Sköldis. Vi kommer sakna dig. Jaha, är du redo för lite vinterskoj? Jag stannar här och läser en stund. Min lilla kille kan inte somna utan en godnattsaga. Jag kommer snart.